Om författare, han skriver massa böcker om. Hur skulle du tala en terrorist till rätta? Vadå? Ja, men hur skulle du tala... om du skulle möta en terrorist, hur skulle du... Hur jag skulle möta? Ja. Du menar att jag skulle möta en terrorist? Vad menar du med det? Om du gjorde det. Vad menar du med det att jag skulle möta en terrorist? Om någon öppnar sig för det? Jaha. Jag ska inte vilja möta en terrorist. Vadå? Tror du han är terrorist? Då? Nej, men du säger ju det. Nej, det har jag inte sagt. Du kan väl säga det? Men lyssna lite grann på mig här. Du har böjt ju bara mig hela tiden. Vadå? Ja, om du skulle... Vad menar du med det? Lyssna inte jag med det. Nej, du lyssnar inte riktigt. Vad är det med din sätt? Ni lyssnar. Vadå? Jag försöker... En applåd för Johan Wahlström.